Ser du den här? Det här är Här. en Coco Farm. Ja. Jag är flött med nu, luften. Åh nej, någonting säger att det finns en till. Min ö! Jag gillar att den också liksom tar. Det är nästan perfekt väg. Okej. What? Ja! Vad är det liksom? Kolla på det här! Åh nej, kolla nere! Mina mops! Okej, vi kör. Nej! Och så är polisen där också. Nej! Ja. Den här pilbågen var sämst. Någon som vill ha min pilbåge, jag droppar den. Fredrik, titta. Vad fan, jag var... Vänta! Ja, vad som helst är bättre än Sverige. Titta grabbar, det här är... Jakob. Vad fan hade kul, täcker det sig i dina ögon. Jag tycker att det är så jävla roligt. Det är som att jag liksom har dragit på mig hatten. Ja, jag fångar dig. Nej, släpp mig. Me too. Me too. Me too. Vänta, hur är det man gör där då? Server closed. What? Kraschar ni också? Ja, jag kraschar. Gick du precis in i... Jag gick precis in i... Nej, men sluta. Oh my god. Ja, precis, ja, slut. Man kan joina nu i alla fall. Ja, Monke, vad händer när du joinar? Vart är du? Jag är bara i vår stad, nya. Okej, okay, jag går in där. Det är nu något... Nej, kraschar jag helt! Va? Super closed! What? Åh, oh, nej! Har det kraschar igen! Har vi förstört 90 grader? Jag kan logga in igen. Åh, det var fyra andra här. Jag landade på här borta vid tornet. Ja. Ja, men skojar du, jag fick en vagn med band, vanlig pistol. Kom igen! Åh, jag fick en kill! Fick du? Ja. Det fanns inga vapen, jag hittade bara ryggsäck. Och jag fick en till kill! What the fuck? Då kommer jag dö nu. Nej, då vänta. Åh nej. Det är Monkes. Överlevde du? Tror inte det. Jag kommer till dig. Ja. Överlevde, jag kommer rädda dig. What? Oj, jävlar vad på! Såg du hur långt jag sköt upp den? Ja. Den är fortfarande uppe. What? Nej, där är den på riktigt. Ja, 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 den har inte kommit ner. Jag vet inte. Jag står på och slammer den så jävla hårt så den är fortfarande uppe. Den är fortfarande du, jag ska visa vad man gör. Jag ska stå och vänta. Ah, där! Där kommer den, där kommer den! What the fuck? Jag orkar inte. Du kallt tag i mig, vad slå. Nej! Åh, du kryp. Vad gör han nu? Jocke är så jävla brutal. Titta, jag lägger 80. Du får inte köra så fort. Vad gör du? Vad gör jag? Vänta, jag ska in hit. Vad är det som hände? Wee! Nu kommer jag, Jakob. Tjena! Du är körd nu, alltså du är så jävla körd. Men vad fan, jag är här nere, jag kan inte komma upp längre. Ja, alltså, jag kommer inte ner nu. Jag sitter fast som Jakob. Nu ska vi se om det kommer ner någon på Jukil. Där kommer den. Oh my god! Jag kan byta karaktär, kan jag? Ja, testa. Du kan skjuta rakt neråt. Okej. Okej, kör. 11 500, där snart fram i det. Där jag är det, där är han. Jag ser det. Ja, okej, ja. Han är kvar. Okej. Nej! Det kanske på sidan kom fram! Okej.
För mig står det server closed, det är för er vi är då. Jocke, du kör nu tror jag. Du får testa lag. Nej, det kanske är direkt. Oh my god. Mitt är också kraschat, Jocke. Vänta, jag måste svinga mig upp lite. Du får inte titta. Det är MeToo. Jag vet. Kom det lite längre? Jag når inte längre. Det är så awkward. Håller du eller? Jag då. Jag når inte. Ta tag där, vad gör jag? Jag försöker. Nej! Ta inte min glass! Nej! Vi flyger! Du höll fan på en fån när du flöt ner den. Du visste att vi båda skulle dö att rulla ner, men ändå så bara... What? Den bara försvann! What the fuck? Jag glittrade ner genom marken! Var där är den? Nej! Där! Och sen om det går där. Där bara. Nej, du måste komma med. Kom du. Där var du också. Stora rötta var där. Man kan stå här. Nej, det kunde man inte. Fan, får somna. Jävlar! Vänta, vad jävlar! Du fick bara nog att bara slå med. Jag såg en massa bitar av den flyga omkring mig. Undrar vem fan Jocke kommer tro när han kommer tillbaka. Undrar om den är där nere. Vad ska detta kolla? Jag kommer vidare lite. Okej. Hur kommer jag upp här nu? Jag kanske bara kan dö typ. Men vadå? Ta hissen bara. Men hur kommer jag upp där? Du vet den här som studsar. Jaha, va? Vad är den då? Eller va? Va? Den är ju där. Vilken då? Den hissen. Det var ju så att man ska komma upp. Vi kommer upp här. Den där kontroll på den bara. Nej, hissen i mitten. Det är ingenting här. Och det var inte en hiss där. Va? Kommer du inte ihåg att det var en hiss där? Jo, men vad är den då? Var är den någonstans? Vad kan den vara? Vad har ni nu gjort alltså? Kolla på Valles skärmdelning. Kan du visa den här? Kolla det. Så här gjorde vi. Ja. Kolla det. Det ser så what the fuck? Det ser så roligt. Jag vill bara gå upp här. Det ser så roligt med min chef för att Jakob blir nedslagen av ingenting för mig. Jakob blir nedslagen för att han gick in i en trappa så liksom. Nå du blir som. Nej, vad? Vänta. Jocke, vad har du gjort nu? Jag kan ha buggat spel. Nej. Vänta, jag håller på att försöka. Jag tror jag buggat spelet. Han är lite blyg. Ja. Nej, nu dör jag. Åh nej! Vad håller du? Jävlar! Åh jävlar! Tjokslämmade ner i... Jag gillar att de tog upp en hand och bara kollade på det. Det där var fan lite läskigt. Stryp grepp på honom och bara, du jävlar ut med det där. Alltså... Akta dig för honom, Jukka, han är livsfarlig. Nej. Min fot! Lyft upp mig, Halle.
Okej. Men Måns, fucka för mig. Jag kan inte lyfta. Åh nej. Åh, oh, vilken jävla fight. Jävla bra! Fan, måste gå av! Det är en riktig anime fight det här.